Yes. Vi kommer att leka en lek nu som heter citronleken. Det är så här, vi kommer ställa 5 frågor till dig och du ska svara citron på alla frågor. Det är svaret på alla frågor. Citron. Citron. Så det är väldigt enkelt. Har du förstått? Ja. Det var första frågan. Citron. Bra! Nu fattar du. Citron. Vilken stad är du i? Jag är från Citron. Vad var det nu då? Var det 2 eller 3 frågor? Citronstaden. Var det 2 eller 3? Det var citronfrågor. Citron. Okej. Okay. Bra, nu har du det här. En gång kring resten av dagen. Du, vi ska göra den här leken igen. Men vi ska göra det lite annorlunda nu. Lite svårare. Alldeles strax så kommer jag be dig att ringa upp någon på telefon. Och så ska vi leka den här leken med personen över telefon. Det är lite svårare över telefon så att vi ska förenkla reglerna. Vi ska göra det enklare. Samtidigt så kommer vi lägga in ett litet element av suggestion. Och så ser vi vart det här tar vägen. Okej, citron. Ja, du är fri här nu. Okej, bra. Om personen som du ringer upp klarar det här, då får ni dela på de här 500 spänn var. Trevligt. Varsågod. Varsågod. Mm. Och så får du ringa någon. Hallå. Hej. Hej, gumman. Jag älskar dig. Jag älskar dig. ska ni berätta? Jo, nej, men hej, tjänare. Hej, hej. Mats ser jag här på displayen. Jajamensan. Du, trevligt att träffas även om du sker på telefon. Jag heter Jonas Ljung och så har jag Peter Brynolf bredvid mig. Vi arbetar som trollkarlar. Okej, vad kul. Ja, vad kul att du tycker det. Trevligt att träffas, Mats. Ja, du, vi ska leka en liten lek tillsammans med dig. Är det okej? Okay? Okej. Citronleken. Det enda du behöver göra för att verkligen vinna, det är att lyckas med den sista frågan genom att svara citron. Okej? Okay? Ja. Bra. Första frågan här nu. Vad heter du? Emma. Bra. Du, vad är det för någonting som en bil rullar på? Hjul. Bra, Emma. Om du står utomhus och så tittar du upp mot himlen, Vad är det som är lysande och gult? Solen. Bra, det går ju bra det här. Mm. Okej, vi går in på lite geometri här. Vad är det för någon geometrisk figur som har 4 lika långa sidor? Kvadrat. Du är ju grym på det här nu. Ja. Okej, nu kommer 5:e och sista frågan. Mm. Och jag vill att du lyssnar på mig. Ta 3 djupa andetag. Du minns inte längre vad leken heter. Du minns inte ingenting. Allt är blankt. Emma, bara 1 svar nu. Bara 1 svar. Okej. Okay. Slappna av. Det är en frukt. Det är en frukt. Vad är det som är runt och börjar på C? Cirkel. Tack så mycket för att du var med och lekte. Cirkel! Du vann inte helt, Mats. Men vi tackar för din medverkan. Tack så mycket. Okej, tack. Jag kommer ju fråga, är hon dum i huvudet? Men vad synd att du ska sluta på S. Jag vet. Jag måste skilja mig. Jag tycker ni passar så bra. Jag vet. Du kan inte visa henne offentligt. Det går inte, David. Det här är ju hemskt. Ja. Men jag måste ringa upp henne. Ja. Hallå? Vet du vad du svarar på sista frågan? Nej. Du vet vad du skulle svara på sista frågan? Får jag fråga dig? Vad heter leken? Inte vet jag. Okej. Okay. Puss, puss. Vi ses i ett annat liv. Ja. Hej. Så var det slut. Det är jätteroligt. Han gör slut. Robert, vi måste gå på krogen.